Jag är så taggad på den här videon. Alltså herregud, idag ska vi testa Urban Decay's senaste foundation. Det här är alltså Stay Naked Hydromaniac Tinted Glow Hydrator. Och välkomna, alltså det är länge sedan som jag var så här taggad på ett nytt släpp. Jag har beställt den här från Cult Beauty. Den är inte riktigt släppt i Sverige, men den kommer. När den här videon kommer upp så kanske den har släppt i Sverige. Men det här är alltså Urban Decay's senaste foundation, eller tekniskt sett Tinted Glow Hydrator. Om ni inte visste det, Stay Naked Foundationen från Urban Decay har varit en solklar favorit under hela 2020. Jag testade den, om jag inte missminner mig, i slutet av 2019. Och jag har gått igenom flera stycken foundations. Jag älskar den, det finns få saker som håller sig så fint hela dagen som den. Det enda negativa med den är att den är ganska matt och jag gillar mycket glow. Och vad har vi här? Jo, Urban Decay's Glow. Den här kommer i en del färger, inte jättemånga, de har fått lite kritik, men det ska ju vara lite utav en tinted moisturizer snarare än foundation, så de säger att man då kan komma undan med ganska mycket. Jag beställde den i två färger, den ljusaste som heter 01 och den tredje ljusaste, alltså jag hoppade ett steg, 03, som jag hoppas, eller 30 förresten, 10 och 30, förlåt, som jag hoppas då kommer att funka bra för mig. Vi ska plocka ut de här snart. Det här är alltså en 24 timmars glow, dewy juicy finish health looking skin glow. Den har bland annat kombucha och maruja oil i den här, och den är vegan, och den ser ut som att den skulle kunna vara så himla glowy. I'm very excited. Men låt oss kolla hur färgerna ser ut och hur förpackningen ser ut. De här är så himla fina, så jag är så taggad. De kommer i en tub, vilket jag tycker om. Jag gillar verkligen det. Den ljusaste ser väldigt ljus ut faktiskt. Och den här ser ut nästan som att den skulle kunna matcha mig bättre. Någonstans i bild så kommer ni nu att få lite färgswatches på den här foundationen. Det är alltså, jag har alltså 10 ultra fair, 30 light. Ni kommer också se mina Stay Naked färger som är i, jag har den i 20 NN och 40 NN som jag blandar beroende på hur ljus och mörk är. Just nu använder jag då bara 20 NN. Och ja, alltså jag är så jäkla taggad på den här. Jag tycker att vi hoppar rätt in i den här. Det här är alltså Urban Decay Stay Naked Hydromaniac Tinted Glow Hydrator. Och givetvis ska vi testa den här hela dagen. Jag börjar med, i inspelande stund så har jag ju då, oh jag älskar förpackningen, så har jag ju då inte tittat färgerna innan. Den ser väldigt ljus ut, jag tror att jag kommer blanda de här. Mm, det var helt vad jag förväntade mig, jag ville ha två stycken då. Och jag hoppas verkligen att jag kommer tycka om den här. Oh, och 30 ser lite mörk ut. Det här kommer bli perfekt hörni. I'm excited! Okej, jag har blött en helt ny beauty blender. Det här är Beauty Blenders collab tillsammans med Therese Lindgren. Och det är ganska stor skillnad. Jag gick utanför det här vanliga ljuset på 30 och 10 måste jag säga. Det är ganska stort hopp. Så vi ska se här hur det känns på huden. Jag börjar med att lägga ut lite. Så ska vi se hur den känns. Alltså gud, jag är så taggad. Jag har sett amerikaner och sådär testa den här på TikTok och den ser så jävla fin ut. Jag tar ungefär hälften av det som jag squeezade ut beauty blendern och så bansar vi. Den är ungefär, i konsistensen så är den ganska tjock. Den är inte vattnig utan den är lite mer gelig eller vad man ska säga. Och det gillar jag. Det brukar jag, tycker jag själv, brukar vara ett tecken på att den har längre hållbarhet. Är en foundation för vattnig så tycker jag att det ibland kan vara lite svårt att få den att hålla hela dagen. Det är bara liksom min tanke. Blanda de här två, alltså 10 och 20, nej 10 och 30 är en perfekt färgmatch för mig. Undertonen är väldigt neutral, den är inte speciellt varm, den är inte speciellt kall. Notera dock att jag då blandar två färger. Men oj oj, det här ser så fint ut. Åh, jag har så mycket lyster, kolla. Jag har ingenting under. Jag har kräm såklart, min dagkräm. Och sen har jag Glossiers SPF. Och den är inte direkt lystrig, men inte heller matt. Så ja, jag har ingenting speciellt på det, jag har ingen primer eller sådär. Men jag har preppat min hud ordentligt med fukt de senaste dagarna, så att den mår väldigt bra just nu. Oh my god, snälla, ser ni redan? Snälla, var så fin hela dagen. Det är ganska sent på dagen när jag spelar in det här, för att det har hänt massa saker på morgonen som var utanför min kontroll. Jag tänkte att ni skulle få ett jättelångt wear test idag. Det kommer ni att få, eller ett relativt långt. Hur känns det på min hud? Den känns inte på huden. Den känns väldigt lätt. Och väldigt... Ja, men det känns inte som att jag har massa produkt på huden. Den är väldigt dryg och jag måste säga att den har högre täckning än vad jag trodde att den skulle ha.
Medium coverage, up to 24 hour wear. Ja, men den har kanske ungefär förresten medium coverage. Sedan tar jag bara lite av det här eftersom jag ändå har det här på min hand. Jag tycker att den oxiderar lite grann. Nu när jag ser efter. Men jag, jag tycker definitivt att den oxiderar. Sen när jag lägger den ljusare, eller nytt liksom. Men i alla fall, bara för att jag har tagit ut foundation så lägger jag lite mer här där jag är lite mer röd. Inte för att jag vill ha det, jag vill bara se om den går att bygga upp, och det gör den verkligen. Oj, oj, oj. Åh, snälla så att den här håller mina förväntningar. Jag tror verkligen det, I'm so excited. Den här ser så himla fin ut. Ni ska alldeles snart få se nära. Oj, jag har fått foundation i håret, goals. Kolla från det här avståndet då. Sen så kommer jag göra lite närbilder och så givetvis. Så här ser det ut, vanliga studiolampor. Jag ser alltid väldigt snygg ut, men jag har mycket, alltså jag ser alltid väldigt filtrerad ut med alla de här lamporna och sådär. Mycket lyster, men jag ser inte oljig ut. Jag ser bara ut fett fräsch ut. Och sen sänker jag min ringlight där som är mest på mig, så att ni ser från det här avståndet med en ett mindre ljus liksom. Och sen här ser ni då nära, och nu ska jag också titta nära utan att ni förlorar fokus. Oj, oj, vad fin. Jag tycker att den har oxiderat det lilla. Nu har jag en ljus och en mörk. Så jag kan ju definitivt bara ta lite mer av den ljusa, men jag flaggar för det, att den oxiderar lite grann. Inte jättemycket, men lite grann. Den har en så sjuk glow. Väldigt neutral tycker jag i undertonen på de här två. Jag älskar det hittills. Jag gör verkligen det. Åh, jag är så glad! I am excited alltså. Det här ser så himla fint ut. Jag går och lägger på med resten av mitt smink. Vi snackar lite concealer, lite bronzer, lite allting. Och sen så ska ni se hur allting ser ut innan vi påbörjar den här dagen. Men oh my god! Så, nu har jag sminket på mig. Basen är för mörk, lite svårt att säga, för de här lamporna är lite tricky också. Om jag använder för mycket bara utav 30, eller om den har oxiderat så mycket. Men jag har ju den ljusare. Jag vill bara flagga lite för det. Jag ska kolla lite mer exakt i framtiden hur det blir. Men än så länge, wow, så fint sitter den. Nu har jag ändå pudrat relativt mycket, alltså ganska mycket här under ögonen, på näsa och här i munnen, för att jag ska iväg och jobba och det regnar ute, så jag vill bara skydda den lite extra. Men jag har inte pudrat någonting, jag har ju highlighter här och sånt, men liksom i utkanten av ansiktet. Så det ska bli kul att se hur den håller. Alltså jag är så taggad. Jag skrev ett litet meddelande i, jag har som en liten Instagramgrupp med lite andra kreatörer som håller på med sociala medier. Och jag skrev att den här, hörni, fin basmatch. Och alla bara, wow, vad fin bas. Och jag håller verkligen med. Den ser så himla fin ut. Så jag återkommer helt enkelt under dagen. Nu är klockan strax efter klockan 10. Så ge mig några timmar till, så kommer ni få en liten uppdatering innan jag åker till jobbet. Och sen givetvis när jag kommer hem ifrån jobbet. Så let's go. Okej, vi är ungefär 3, nu ska vi se, när jag sa att det var klart, typ vid 10 va? Jag tror att klockan var typ 10:15 när jag gick härifrån liksom. Och nu är klockan, och den är faktiskt 14, så mycket som 14. Jag har ätit lite, jag tog på lite nytt läppstift precis. Den ser fortfarande perfekt ut. Jag är lite mer röd nu. Det är inte nödvändigtvis på grund av foundation. Jag har varit ute precis med hunden. Så är lite kall liksom. Allt ser jättefint ut hittills. Oh yes! Hoppas att den fortsätter hålla så här fint. Allting ser perfekt ut. Den har inte oxiderat något mer än initialt liksom. Så det, då är det ändå ok. Jag är kanske lite kakig runt näsan. Det kan också ha varit jag, du vet, som bara inte bländade tillräckligt noga eller whatever. Men det ser jättefint ut, jag har ingenting att gnälla på egentligen. Jag tänker att jag zoomar in det lite grann så att ni får se nära i alla fall. Så är det, så här ser jag alltså ut. Som sagt, råden och sånt är ju inte då att den har skavts av, utan jag är bara lite kallare nu. Allt ser superfint ut. Åh, så himla fin, I'm excited! Vi syns igen om några timmar då. Så, jag står i badrummet på jobbet och har lite rast, och jag tänkte att jag skulle visa lite. Jag hoppas att ni ser helt okej i den här bilden, men så här ser alltså min bas ut, och nu har det gått, nu är klockan typ 18.
Så jag har ätit, jag har liksom, ja men du vet, jobbat, you name it. Det ser bra ut tycker jag. Hej hörni, jag kom precis innanför dörren. Jag har inte ens gått ut med hunden än, för det ska jag göra nu. Men jag ville göra checken in, för nu ska jag ta på mig mössa och halsduk och så, för det är så kallt ute. Don't mind min skitiga krage, jag ska tvätta den imorgon. Och jag ville bara visa er hur allt det här ser ut. Och alltså wow. För det första ska jag sänka ljuset lite grann, så att ni faktiskt får se min hud lite mer. Runt munnen så är det lite kaos. Ja, om ni undrar varför jag snörvlar så är jag inte sjuk. Jag bara körde elskoter i kylan hem. Kom! Jag hoppa! Hoppa på riktigt! Hoppa på riktigt! Vi ska gå ut, jag lovar! Men den här basen ser så fruktansvärt fin ut. Jag har blivit lite oljig, eller vad man ska säga, precis i pannan och på näsan. Allt annat ser jättefint ut. Vad tycker du, Holly? Tycker du att det ser jättefint ut, eller? Jag tycker att det ser jättefint ut. Nu är klockan typ 7:30. Ish. Och jag äter på min AirPod. Typ 7:30. Nu ska vi gå ut på en lång promenad, jag och min trötta lille boys. Som vill kusa mössor. Och sen så kommer ni få en check-in till om några timmar. Men då har jag som sagt haft både mössa och halsduk och rubbet på. Så då förväntar jag mig, det blir ett riktigt test. Men jag är chockad, för jag har haft den här på mig nu alltså i ish 9 timmar. Mer än 9 timmar. Och den är så himla fin. Så, bear with me, vi syns igen om en liten stund. Okej. 10 timmar, full jobbdag, jag har varit på flera långpromenader, det har regnat, jag är trött, jag har gnuggat mig, jag har haft mössa på mig. Den sitter helt sjukt bra. Alltså, Stay Naked Foundation, ni ser ju hur mycket jag använder de här, kolla ner, de ser så äckliga ut. Men alltså jag älskar de här. Alltså du har en rival nu, shit. Jag vet inte, alltså jag är så glad att det här har hänt. För att det är länge sedan jag var så här taggad på någon. Och när jag var så himla taggad tänkte jag att jag kommer att bli besviken. Jag har inte blivit besviken. Jag är så imponerad. Det kan jag verkligen säga. Så med det sagt, jag är dödsimponerad, kommer absolut kunna rekommendera den här. Så fort den finns att köpa i Sverige, jag vet inte om det finns än när jag lägger upp den här videon, så kommer jag lägga en reklamlänk under videon. Kika jättegärna in där igen för att stötta mig om ni är sugna på att köpa den. Jag är övertygad om att ni kommer få se mer av den här på mina sociala medier, för it's amazing! Tack! Vet ni vad, ni kanske vill se nära förresten. Förlåt, jag ska inte wrapa upp det riktigt än hörni. Nu ska vi se här, jag gör så här. Och zoomar bara in det lite. Så här ser den alltså ut. Ni kan få se den några sekunder nu innan jag hoppar av tåget. Men alltså jag är så imponerad. Den här sitter så himla fint. 10 timmar innan. Alltså. Jag tror aldrig att jag har testat en glow formula så här. Som sitter så här fint. I'm very excited. Tack för att ni tittade på dagens video. Prenumerera jättegärna så blir jag jätteglad.